En historisk rapportvecka tar sin början och den börjar med sjunkande aktiemarknad. Varmt välkomna till Börslunch. Måndag den 13 juli, Stockholmsbörsen är ner 0,5% efter halvledaroro och koreanska aktier som sjunker. Men vi började sämre än så, även om vi är sämst i Europa. Men när det stormar på havet vill man ju ha en Johan Thorén bredvid sig, en boj i bukten. Vad säger du om börshumöret? Jag tycker ändå det är ganska starkt med tanke på hur helgen har varit geopolitiskt och vilken oro man har sett på andra marknader. Så tycker jag att om vi håller emot här så får vi vara ganska nöjda. Det är ett underliggande tycker jag, styrka som ändå finns i den svenska marknaden. Geopolitiken, trots att kriget i Iran trappats upp rejält, så är det ganska små rörelser i oljepriset. Det tycker jag, sentiment. SK Hynix kan vi väl nämna däremot. Den var ner 15% i Korea under natten. Det är många procent. Absolut, men där finns också en förklaring för att i fredags så fick de en amerikansk notering. Och då är det väldigt många som liksom växlar över sin koreanska notering över till då den amerikanska. Och det här skapar liksom rörelser i kursen som är onaturlig. Och, så att det finns den typen av aspekter att väga in i den. Sen är antagligen inte så stor som den verkar. Sen är det lite vinsthemtagningar sannolikt i den också. Såklart. Är du generellt oroad över att vi befinner oss i en AI-bubbla? Nej, det skulle jag inte säga. Att det är oerhört mycket kapital som söker sig in till just de allra största bolagen. Det skapar ju givetvis en risk för en bubbeltendens. Men jag skulle inte säga att det är en AI-bubbla i så fall. Utan möjligtvis en storleksbubbla. En storleksbubbla för de allra största. Vi kanske kan återkomma till det temat lite grann i slutet. Men jag tänkte att vi ska kasta oss in och ta fram en bild på dagens rapportrörelser. Det är ju en enorm rapportvecka, men idag fick vi leta i Norge för att fylla den här tabellen med 8 bolag. Notera försvarsoro i Kongsberg som kom ju med en i mina ögon en riktig rökare till rapport, men förväntningarna är högt ställda. Smart Optics önskar jag att jag kunde mer om. Norsk rökare också där inom fiberkablar, någonting bland de svenska bolagen här du tycker sticker ut? Man kan notera att både OEM och Vestum kommer ju in väldigt bra. Och båda visar på att man ser en förbättrad marknad. Vilket jag tycker är det mest intressanta här. Och det kunde man se lite grann på tidigare som har kommit i förra veckan också. Att det finns även hos konsumenten, hos byggsektorn, man ser att det ljusnar. Och det är båda gott. I OEMs fall så noterar man stark orderingång och intäkter, även ebitda. Alla de här 3 måtten ligger på all time high och vd pratar om att det här ger en solid utgångspunkt inför årets andra hälft. Samma sak sa Conny Ryk faktiskt, precis som du säger. Ja. Inne på att vi börjar se tecken på en ljusning i byggkonjunkturen. Ja. Väldigt välkommet skulle jag säga. Ja. Jag ska faktiskt lyssna på ett litet resonemang om Vestum. Det är lite svårt efter den här stora affären ifrån Vestum, så är det ett lite annorlunda bolag vi tittar om. Kom ihåg att man sålde delar av verksamheten till Nordic Capital. Så här resonerade Ture Wester i morse om den affären och rapporten. Prislappen då, över 20 gånger resultatet, så det är väldigt bra prislapp. Och prislappen var också större än hela bolaget. Precis, det är det som gör det här så förvirrande. Så köpeskillingen motsvarar ungefär 17,3 kronor per aktie. Och aktien stod i 12,5 när affären annonserades. Och man delar ut 13,5. Så att aktien har stuckit ungefär 30% sedan dess. Det nya Vestum då rapporterar en omsättning som sjunker 16%. Man har avvecklat en del bolag med dålig lönsamhet. Och resultatet är oförändrat, så lite bättre marginal. Men räknar man igenom då den kvarvarande strukturen, då blir värderingen ungefär EV/EBITDA 9-10 bakåtblickande. Men då ska man komma ihåg att det är liksom, man har ju sålt guldägget här och det är liksom som är kvar i mycket bygg och sånt som går ganska trögt. Prislappen då, över 20 gånger. Det var så bra klipp så vi fick nästan se det 2 gånger. Intressant tycker jag med det här budet. Vestum är ju ett särfall, men
Du som småbolagsförvaltare håller nog med om att det finns mycket undervärderat på småbolagslistorna i vårt avlånga land. Absolut. Och småbolag har ju haft en liksom permafrost sedan 22 egentligen, sedan krigsutbrottet mot Ukraina, så har det varit väldigt, väldigt tufft för dem när ränteuppgången kom och det knäckte det på något vis. Och sen har vi haft den här trenden där allt mer kapital söker sig in i globalfonder eller ETFer, indexfonder och så vidare. Och det skapar ju en miljö som innebär att det kommer ganska lite av kapitalet till mindre bolag. Om man tar en vanlig svensk pensionsförvaltarorganisation, ofta så förvaltar de här enligt en form av globalindex. Det innebär att en svensk pensionssparare med en sån lösning får ungefär 1% av sitt kapital investerat i Stockholmsbörsen. Medan 65-70% investerat i USA. Och då väldigt koncentrerat till några få bolag. Och det är inte för att de håller på med AI, utan det är för att de här bolagen är så stora. Och det blir självuppfyllande. Ja visst, och ju större de blir, desto mera av den svenska pensionsspararens kapital investeras där. Och ska man komma ihåg att de där investeringarna sker ju utan någon valutaskydd. Och det kan man ju fundera på om det är alltid optimalt i ett pensionssparande. Att ta valutarisk som man kanske inte begriper sig på. Ja, intressant reflektion. Och då kan man säga, ha den här procenten av pensionssparandet som går in i Stockholmsbörsen. Sannolikheten för att det är så många ören av den slanten som letar sig in i de mindre bolagen, hur fina de än är eller hur lågt värderade de än är, den är ganska liten som läget är nu. Utan de söker sig istället in på samma sätt som i USA, så letas de in i de största bolagen i Sverige. Alltså får vi en massa undervärderade små bolag, precis som vi har undervärderade fastighetsbolag. En reflektion jag tog med mig från Båstad och fastighetsdagarna där var ju att man hoppas att transaktioner ska liksom vidimera värdet på något sätt. Ja. Om det kommer mera utköp eller mera affärer riktade mot små bolag, kan det ändra sentimentet, tror du? Definitivt, och det är det helt naturliga. Vi kommer att få se en radda av uppköp i småbolagssektorn. Och då är jag som småbolagsfondsförvaltare, jag försöker bygga liksom fonden på det viset att det är bolag som är tänkbara att kunna, inte enbart, men att man har en övervikt åt den typen av bolag. Och en ganska koncentrerad portfölj. Är det här en ny strategi? Du, i likhet med många andra småbolagsförvaltare, har nog inte varit helt nöjd med avkastningen de senaste åren. Verkligen inte. Nej, bevara mig väl. Är det en twist? Ett sätt att jobba framåt? Ja, men det är definitivt. Ja, spännande. Och sen också, eftersom det är tunn handel, så är många bolag utsatta mera för blankningseffekterna som de kan påverka. Så att nu jobbar vi mycket, mycket mer att ha koll på hur blankningarna utvecklas för att kunna parera och ta ner risk själva och så vidare. För att inte hamna i att man hamnar i positioner som bara trycks ner av någon anledning. Så att man har fått anpassa sitt sätt att förvalta helt enkelt. Ja, och ta förhållande till flöden som en allt viktigare faktor. En väldigt viktig faktor. Vi snackar mer flöden strax. Jag ska läsa några nyhetstelegram och vi ska hinna med lite mer rapportsnack också. Toyota är inte längre störst på Japanbörsen. Softbank vill jag minnas gick om här om veckan för att glida tillbaka under, men nu är det Mitsubishi Financial som leder i Japan. Det har kommit ett nytt bud, eller det har kommit nyheter om en variant på ett bud kan man säga i Christer Gardell-delägda Akzo Nobel. Nippon Paints försökte köpa hela koncernen och stoppa en pågående strukturaffär. Vid sidan av det har man senare gjort flera försök att köpa affärsområdet konsumentfärg. Det här rapporterar bland annat Financial Times och Reuters. Och så har Storskogens tidigare vd och medgrundare och starke man Daniel Kaplan sålt aktier för över 160 miljoner kronor i det bolaget. Det skriver vi på EFN om på sajten med hänvisning till ägardata från Holdings. Men Johan, vi ska säkert snacka mer flöden tillsammans, men rapportsäsongen, vi har inte sett så mycket vinstvarningar. Några små bolag, nästan inte alls. Det är ett gott tecken i sig, eller? Det är ett jättegott tecken. Och det var länge sedan vi hade ett sånt läge, tycker jag, med så få vinstvarningar. Och det innebär att det är båda gott för att det blir en stark rapportperiod. Och vi har pratat om en vändning också, och vi har pratat lite om
valutarisker. Men i det här fallet, valutan är väl något som också gynnar oss i... Definitivt. Nu är det kanske inte roligt att leva i ett land där kronan har försvagats. Men det har den ju faktiskt gjort. Sen februari eller något sådant så har den, och det kan man säga, det här är ju då dollar-kronor. Du kan se hur dollarkursen har blivit allt dyrare för svenskan, det vill säga svenska kronan har försvagats. Och det har varit ganska ordentlig förändring sedan februari som ni ser. Och då så kommer det helt successivt slå igenom, men vi kommer att märka det redan till en viss del i Q2-orna. Vilket också underlättar för de svenska bolagen. Då säger, svenska bolag är i väldigt stor utsträckning exporterande och till stor del får man betalt i dollar. Och då får man då betalt nu 10% högre än vad man fick för 4 månader sedan, eller 5 kanske, i dollarkursen, så ger det ganska stor effekt när man räknar om det till de svenska siffrorna. Så turistens klagan blir börsinvesterarens glädje? Ja, exakt. Ja. Möjligen kan jag invända att vi var väldigt duktiga på att tänka bort valutaeffekter i de 3-4 rapportsäsongerna som ligger bakom oss, där det här var en hemsko. Kommer vi och jubla över hur bra vi är? Ja, men det är ju så mänskligheten är. Jag såg en tabell från JP Morgan, tror jag det var också, att estimatförändringarna i Europa faktiskt blivit mer positiva än USA. Vi börjar närma oss amerikanska nivåer, så att det kanske finns ett positivt sentiment som driver oss. Jag tror det. Ja, jättespännande. Det är ju en fullspäckad rapportvecka. Jag försökte göra en galen bild på alla rapporter som kommer den här veckan. Det gick inte, för det får inte plats allting. XVIVO är väl ett av dina innehav som kommer imorgon? Det kommer imorgon. Några tankar där? Ja, det blir väldigt spännande att se. Jag tror att den kommer vara stark. Det kommer vara en bra tillväxt. Det kommer framförallt vara lungtransplantationer som växer, tror jag. Men det som jag allra helst vill se, det är att det kommuniceras ut någonting runt tillståndet om att få börja med hjärttransplantationer i Europa. Och där har man väntat på det här tillståndet ganska länge nu. Vi hade förväntat oss för 1,5 år sedan redan, men för ungefär ett år sedan så fick man inte tillståndet och det har skjutits upp och man har gjort en del justeringar och man förväntar sig att förhoppningsvis komma nu då snart. Jag antar att det inte kommer i samband med rapport. Det här låter som... Nej, men vi kan nog få en signal om var i processen ligger det här. Och att det kommer att komma, det är jag helt övertygad om. Frankrike till exempel, som är med i den här studien, en stor aktör där, de har sagt att vi väntar inte på det här tillståndet. Det här är så fast viktigt och vi ser hur bra det fungerar. Vi kör ändå. Australien likadant. Konstigt tycker man, är det ett EU-land? Ja, men de är med i revisionslagen. Så att de går också under EU-lagstiftningen när det gäller läkemedel. Då. Men de kör sitt eget. De skiter i detta och fransmännen med. Det här kommer att bli, men det är bara frågan när. Och det är viktigt. Det är viktigt också för det här programmets schema. Jag har bett dig titta på 3 bolag med olika tidspauser eller olika. En ska vara framåt, en ska vara bakåt och en ska vara i detta nu. I detta nu är Bravida som kommer om några minuter. Men ett bolag och en rapport framför oss kommer ifrån NCAB, mönsterkortstillverkaren som egentligen liksom Bravida ligger ganska bra i tiden. Bravida har vi datacenterorder som jag hoppas på. NCAB förstås känns väldigt rätt i chip-tid. Ja. NCAB, man kan säga att det är en form av grossist är fel. En leverantör eller om ett företag behöver kretskort, vilket nästan alla företag behöver till sina produkter, så antingen så försöker man beställa in sådana själv från någon asiatisk tillverkare eller så använder man sig sådana aktörer som NCAB som då har kontakterna med massa olika och hjälper till att utforma hur de här kretskorten ska se ut och så levereras det till ens verksamhet. Nu när datacenter suger åt sig kapacitet och kretskort så innebär det att priserna på de här kretskorten stiger kraftigt. Kapaciteten hos producenterna blir ansträngd. Det är svårt att få tillgång om man nu producerar belysningar eller tv-apparater och sånt där, behöver de här kretskorten och brukar hantera det själv.
Så att man har en hel del sådana tänkbara kunder som kommer att istället nu tvingas använda sig av de som faktiskt får tag i och har kanalerna in, typ NCAB. Plus att priserna har stigit och de har sin fasta marginal på, så att det driver upp sin egen tillväxt. Man såg en annan konkurrent som levererade siffror förra veckan och då kunde man bara se hur den ökade tillväxten månad för månad klättrar upp. Så vi gjorde en liten tabell på den konkurrenten. Marknaden är ju inte dum i alla fall. De har inte missat det här. Här ser vi Omikrons försäljningstillväxt. Jag antar att det var den. Jajamän. Ja, men det vi ser liksom, april 28% upp, maj 32, juni 36. Det är ganska bra accelerationsförmåga den här. Och jag tror vi kommer se en liknande i NCAB. Men precis som du säger, Gabriel, marknaden har inte varit dum, utan de har förstått att det här gynnar NCAB. Så kursen har stigit med ungefär 50%. Nu är det en liten rekyl på den uppgången med oro inför rapporten, skulle jag kunna tänka mig. Men jag tror den kommer att vara bra och rapporten kommer väl i nästa vecka. Nästa vecka kommer NCAB. Kort avslutande reflektion då. Vad tänker du? Upp 50%. Det här är ju en klassisk... Aktien har gått rätt mycket, området är hett. Vågar man kliva på eller ska man avvakta? Jag säger så här att jag ser gärna att den kommer ner lite grann på rapporten, så kan man köpa mera. Ja. Bravida har precis kommit in med rapport, levererar en stark organisk tillväxt, förbättrad lönsamhet och kraftigt ökad orderstock under andra kvartalet 2026. Där ser vi en kursgraf som jag tycker ser tämligen kraftigt brant uppåt pekande ut under hög omsättning. Vi nämnde det tidigt, men man har ju tagit flera order inom datacenter i dag, så sent som förra veckan. Några tankar? Du har inte läst rapporten? Nej, det har jag inte. Men jag har sett då liksom hur orderingången huvudtaget till Bravida ökar och dessutom då inom det här högintressanta området. Och de är verkligen en aktör som gynnas av det, liksom NCAB. Sen finns det, tycker jag, när jag träffar företag där ute, ganska många som säger vi gynnas så av datacenterbyggandet för att det är så viktigt, ett ord som låter bra. Och det är som man, men hur stor del av er försäljning går mot datacenter? Ja, då är det liksom 0,5% eller något annat. Ja. Så att, men här... har det betydelse. Organisk tillväxt på 9%, en EBITDA-marginal som ökar till 7,5%, justerat för engångsposter upp till 5,9% från 5,4%. Så det är ju ett förbättringsarbete som pågår i Bravida, helt klart. Väldigt, väldigt roligt, hoppingivande för... Och där kan man också se att Sverige går ganska starkt och det verkar som att Finland börjar ta fart också. Roligt om Finland skulle ta fart äntligen. Det känns som att Finland ständigt är en huvudvärk i bolagsrapporten. Men vi fick ju en datacenterorder ifrån Finland i förra veckan. Roligt också, för förra kvartalet i Bravida ska vi säga var den första där bolaget visade organisk tillväxt då på 1%. Mattias Johansson, vi hade varit lite försiktig kring Q2, men det här ser tämligen starkt ut. 9% organisk tillväxt låter betryggande. Tänkte vi ska avsluta lite grann i historiken. Byggmax kom förra veckan, i fredags ska vi säga. Ja. Vi pratade ju om att JM som straffades hårt på sin rapport trots att den var bra. Byggmax är ju en annan typ av byggande, konsumentinriktad. Men om vi tror att det vänder för byggnationen i Sverige, då hoppas jag också på att det vänder lite grann för konsumenten, eller hur? Definitivt. Och man kan börja se det också. Och dels Byggmax, de har under den här svåra perioden jobbat väldigt effektivt med att hantera sin verksamhet egentligen och få den mycket, mycket mer lönsam. Bruttomarginalen stiger successivt, fortsätter i det här kvartalet då. Nu såg man hade en försäljningstillväxt på 3%, kanske inte så mycket att liksom ropa hej för, men man ser en tendens att det är ett ökat intresse. Och just det här, du ser de begynnande gröna skotten. Det är på gång även hos konsumenterna. Får vi hålla tummarna. Det har vi ju sett ett par gånger här, men först så var det Trump som satte stopp för konjunkturåterhämtning med Liberation Day och sen så blev det krigsscener på olika håll. Förhoppningsvis så kan det här tredje gången gilt bli att konjunkturen faktiskt tar fart och vi får ett bra andra halvår.
Vågar du säga att det kommer vända också för småbolagen? Eller har du... Ja, men alltså, de bolagen kommer gå jättebra. Flödet tror jag fortsätter gå in i de allra största, vilket gör att det kommer vara bättre medvind aktiemässigt i stora än vad det är mindre. Men därför kommer det bli uppköp bland de mindre bolagen. Apropå uppköp då, avslutningsvis. Vakna tittare vet att Strand också har blivit uppköpt, eller ni har precis. Ja. sålts till Norion, en affär som jag undrar hur det går med. Har du någon uppdatering att berätta hur det ligger till? Ja, den kommer att stängas, eller bli klar, stängas som det kallas, i mitten av augusti. Och innan dess får man inte fatta några beslut mellan bolagen och så vidare. Men det är klart att vi har kontakt och träffat varandra och så vidare. Så att det känns väldigt bra, tror jag. Där finns redan då Consensus kapitalförvaltning. Har 7 kontor i Sverige. Och någon form av samarbete lär det ju säkert vara. Vi ser med stor glädje fram till det här. Det är kul att komma in, att Strand blir bankägd. Och Erik Sahlin, han vill ju inte bygga Norion till att bli någon form av fullsortimentbank. Utan han vill ha en bank som är nischad i segment där storbankerna är mindre framgångsrika. Så att han har ett stort ben idag i Norion som är utlåning till mindre företag. Storbanker lånar gärna ut till storbolag, men sällan till mindre bolag. Sen har han kortben och några andra. Och så ska han nu då bygga ett för kapitalförvaltning. Och det är väldigt roligt att vara med där. Och det är hedrande att han ser att Strand och Consensus, deras sätt att jobba, det är så som han tycker att kapitalförvaltning ska bedrivas. Inte som storbankernas. Men samtidigt som vi har en ny twist för att komma till få bukt med en avkastning som inte varit helt 100. Jag tycker det var spännande att höra om den. Någon annan framåtblickande reflektion med avkastningsperspektivet? Jag tror att man ska ha en del i sin portfölj som är småbolag, men merparten ska ligga i större bolag, så som tendensen är just nu. Och det har vi haft för våra kunder också. Ja, intressanta reflektioner, som alltid väldigt roligt att ha dig här i studion, Johan Thorén. Vi på Börslunch tackar för oss, men vi är tillbaka imorgon ganska tidigt. 7.30 redan börjar vi tugga rapporter. Börslunch ser oss som vanligt 11.45 eller när du vill på efn.se eller i din app. Tack för oss, vi ses. Tack. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.